Jag kommer tillbaka lite mer Far Cry 4. Idag är vi på väg hit till ett main mission-uppdrag, era kompisar. Det är det ju inte. Det är ju fiender. Vilka galningar. Håller ni på med grabbar på Charinger? Alltså Bosse, han är... Jag älskar Bosse. Bosse och Gudrun, det är bara helt perfekt. Men vi ska köra ett Gyllene Stigen-uppdrag här. Kan vi komma... Den gnäller som satan, men den öppnas inte. Kan man klättra över här? Det kan man. Grymt, okej. Det var ju tur att Ajax är värsta supertrained hopp upp för så här, över murar och sånt. Sklaft honom i Berlin. Bara klättra över Berlinmuren, varför inte? Kan vi klättra upp här också? Nej, det kan vi inte. Jag överskattar honom. Men vi är tillbaka till T-fabriken. Jag tyckte jag brände ner alla de här paketen av knark, men... Vem är det som har fixat det här? Är det Sabal? Är det Amita? Eller är det bara att de alltid... Om här står Amita. Amita, vad vill du att vi ska göra? Vill du att vi ska sälja det här eller? Tvinga mig inte att döda dig. Får se vad hon vill. Får se vad hänt med Paul också. Du har skum, AJ, det här. Being the first woman in the golden bath. The one pushing for change while everybody else talks behind your back about how you're destroying their heritage. I am every bit the fighter. The Kirati that they are, but they just see a woman. You're a smart man, Ajay, tell me. Am I the right person for this? Sabal, he's got all these supporters, and I just keep thinking, are they blind? Or am I just... missing the point? Alltså, hon är för kall, det är det som är problemet. Indecision is for the weak. Okay. Remember that tea plantation? The poppies, they've been shipped to an old brick factory for processing. Sabal wants to destroy it, he's so sure of himself. And you want to capture it? Exactly. That's everything we need to plan for the future while he's stuck in the past. I say yes, he says no. But I'm hoping you will be the one to do the right thing. Nej. Nej. Sabal, jag vet inte. Jag har ju redan sagt det 40 gånger. Vi ska inte göra Kirat en jäkla drogstad. Vi ska... Sabal, säg att du vill förstöra det här stället. Eller hur? Det vill du. Annars blir jag besviken. Han vill inte att det här ska vara en drogställe heller. Han vill inte bara frakta Sabal. Droger och sånt. Amita told me about the brick factory. And I bet she cried on your shoulder. Did she give you that sob story about being the first woman in the Golden Path? Aha. She's tried that with me. But she didn't fool you, did she, brother? This heroin is poison, pure and simple. Take out Noah's men and bring down the factory. End of story. Låter bra, Sabal. Jag tänker inte lyssna på vad Mita har att säga, liksom. Alltså, det här ska inte... Nej! Det är bara förstöra skitet. Grundläggare som är maktbalansuppdrag. Sabal vill att du förstör Rochans tegelfabrik för att förhindra vidare opiumtillverkning. Absolut. Kör på. Jag orkar inte ens lyssna på Samitas ställe. Plocka upp sprängväskorna. Wow, kolla, en hängglider också. Alltså, jag vet inte. Är någon som ens vill köra med Amita, liksom? Vem vill att det här ska värsta drogstället? Use these satchel charges inside the lab. Varför tickar den? Har du satt igång den redan eller mannen? Vad händer? Det här känns ju inte bra. Ska man gå runt med såhär tickande bombväska på ryggen? Ja, det känns som det här är mitt... Det känns som det är menat att jag ska använda det här. Eller? Det måste vara så. Det är klart det är det. Let's do this! Oh yeah! Nu länge sedan vi frågar sån här. Vi har ju använt vår ringdräkt, men vi har inte flygit såhär hängglidare. Åh, vad coolt! Yay! Hoppas inte landa i vattnet bara, det vore hemskt. Men jag vet inte, alltså verkligen, för Sabal, han är lite skum ibland, känner jag. Han är lite så här som Amita sa, han typ vill att folk ska bli bortgifta när de är 6 år gamla. Men sen också, min farsa, Mohan Gala, han grundar ju inte Gyllene Stigen för att vi ska bli det värsta drogstället och bara sälja knark och allting. Det är inte själva meningen med det. Wow, ser ni fyren där i vattnet, är det? Phew, vad läskigt stor det där, kolla vad ser det simmar ut! Gud, jag hatar de här fiskarna, absolut hatar dem! Tror att vi slipper, att vi är här uppe så vi slipper. Åh, kolla, man ser min skugga av hängglidan. Men så att vi kommer inte börja sälja droger eller något sånt, det håller inte. Så vi ska paja det stället, spränga det med den här bombväskan. Kommer bli en explosion, ni såg hur stor den här väskan var. Undrar hur stor bomben som är inuti den här.
Alla vet ju att ju större, större bomb desto bättre är liksom. Det är Pagans vreda använt. Vi ska paja det här. Nu gäller det bara att vi landar lite säkert här, säger jag, så jag håller på att krascha in i värsta. Alltså vad gör jag? Jag vill bara landa här. Nej, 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 nej. Jag lever. Det är lugnt. Vart är min hängglidare? Den kraschade borta. Ingen fara, grabbar. Jag behöver bara peta ut lite saker i min arm eller något. Linda in det. Ska vi... Nice, linda in ännu mer. Finns det några gröna plantor eller något som vi kan använda? Så vi kan göra lite sprutor. Åh, är det kompisar? Hej! Kompisar! Kompis, hur var du? Oh yeah, här är gröna sådana här sprutor. Någonting, take what you need and then meet the Harabahara uphill, tror jag att han sa. Jag är inte helt säker, jag var upptagen med att ta allt som fanns här. Finns det någon mer här i ammunition? Tiden har vi det. Hur mycket gudrunamma har vi? 50 skott plus ett mag, det är ju perfekt. Jag vet inte hur mycket som får plats i ett gudrunklipp. Hur många... Nej, kolla skottkärna. Jag undrar om man kan... Hur coolt vore inte det? Ifall man kör på PC... Kan inte någon modda in en skottkärra så man kan så här springa runt bakom och så kan man ladda den med så här C4 och så har man så här explosiv skottkärra. Hur coolt vore inte det? Så bara springer man in, bara slänger in den i fienden bara, så bara spränger upp allt. Bara springer runt med en skottkärra hela tiden. Det vore det bästa någonsin. Här uppe ska vi möta dem. Wow, kolla det här stället. Hur har vi missat det här? Åh, det är en elefantis. En Ralph. Många fiender. Hej kompis. Hur är det? Sergeant, either one. It's an honor, son of Mahan. You see the smokestack? Cut the cable support and bring it down. Should create a nice hole to get you inside the facility. Cut how? Now that's the question, right? I'd save the explosive for the smokestack, the interior, and use the elephants to take out the cable winches. Använd elefanterna. Lätt. Vad är det där för något? Är det deras jycke? Jag tror det är det, va? Det är inte bra. Åh, där är en bil. Kan jag sätta skottet? What? Nej! Det var nära. Det var... Vadå då? Får man inte skjuta med Bosse eller? Bara spring iväg. Jag fixar det här kompis. Ja, det där var jättedumt. Vi startar om från kontrollpunkt. Jag hade tänkt att spränga mig själv, men det kanske är bättre att starta om från kontrollpunkt. Jag borde inte gjort så här. Jag hade tänkt, ifall jag hade träffat bilen, då hade det varit helt okej. Då hade jag kunnat plocka de andra. Men nu när jag inte träffar bilen någonting så var det bara dumt. För då bara blowade jag min cover. Nice, svengelska där. Så att jag tänker att det är bättre för att vi tar den smygiga vägen in. Kan vi skjuta jycken? Alltså jag vill ju jättegärna skjuta jycken. Inte för att jag är en hemsk människa, utan för att den kommer vara jobbig. Hör att de skjuter lite redan. Har jag taggat alla nu? Är det alla fiender i basen? Okej, det är många. Okej, vi gör så här. Vi börjar ta trupperna på toppen först, taket. Så länge inte de trillar ner så är det lugnt. Det är bara två trupper, två snubbar på taket alltså. Det är inte så många. Wow, där är en mortar. Det är grymt. Jag önskar att den hade varit lite längre bort dock. Nej, så tror den står för nära. Där borta sitter en kille också, det visste jag inte. Nu vet jag det dock. Okej. Jag ska skjuta den där jycken. Slänga lite köttbitar. Och sen så ska vi gå ner här. Lägga en C4 på vägen för att sen spränga bilen. Det kommer bli perfekt. Tiger, perfekt. Det var en tiger som hjälper till. Jag vill se det här. Wow, de spränger tigern. Vad gör de? Då tar vi alarmklockan så länge. Två larm kvar, wow. Fram med C4. Här. Så, och så går vi upp igen. Spring upp igen. Åh, de såg mig nästan. Jag vet inte vem av dem dock. Inte spring elefanten. Åh, kolla, tiger är på taket. Tiger hoppar ner, vad coolt det ser ut. Vart ska tigern? Kom igen, gå och dadda dem lite eller något. Åh, de ser mig nästan. De ser mig inte i busken, va? Kör inte över elefanten bara. Jag hoppas inte de kan se mig. Jag vet inte, de kanske kan göra det. Jag har mina C4 där i alla fall. Elefanten blockar vägen, tror jag. Det här har vi C4, så ifall den här bilen kan köra fram, kolla. Kom igen. Varför klev han ut? Vad gör du, mannen? Men vad? Jaha, okej. Okay. Det funkar ju inte.
Där kommer det till Jurin. Det där funkar inte alls som jag ville att det skulle göra. Åh nej, han hade en explosiv. Åh nej. Det där var ju jättedumt. Jag ville inte att de skulle se honom. Därför sköt de längst bak. Men sen istället så hade han elefanten och borde ta den här killen. Är det jävla på att göra elefanten? Kör på. Angry elephant. Låt kolla, kolla. Ja, snyggt jobbat elefanten. Snyggt jobbat Ralf. Jag bara gömmer mig i buskarna. Kolla, kan den här killen komma fram? Klart han kan. Varför inte? Okej, okay, hur ser det ut? Där är vi fiender där framme. Tigern håller på att ta hand om honom. Oh. Och kolla, kommer bilen. Oh, den är fanten. Jag hade tänkt att ta fram C4 på bilen, men nu behövdes ju inte det. Elefanten bara krasar. Alltså, det här spelet är så bra. Jag älskar det. Jag älskar det. Det är så kul. Det är så extremt kul. Det händer så här. Man säger saker som aldrig skulle kunna tro händer också. Att bara elefanten kommer hit och hjälper mig liksom. Det var någon som tipsade för hur många avsnitt som helst om att man... De såg mig va? Kör bara fram över C4 grabbar. Det löste ju sig bra. De upptäckte det, var lite synd men... Hur kunde jag missa ett skott på den här hunden? Hur är man så dålig att man missar ett sånt skott? Men jag fick i alla fall, jag fick det med min C4 där. Det är bra att den låg kvar. Nej, men någon som tipsade för massa avsnitt att man kan skjuta djur i stjärtarna på dem. Eller någonstans. Så blir de så arga och bara aggroar och bara springer... Jag tror det har någon varg något. Man bara springer och totalt dödar alla. Så det är kanske inte helt tokigt. Det är lite som man gör med tjurar. Liksom. Man bara stoppar ett spjut i stjärten på dem. Man bara skjuta på stackars elefanten. Elefanten, kör på! Oh, jag bara hör elefanten döda dem i bakgrunden. Jäklar. Vad coolt. Bra jobbat elefanten. Okej, okay, så vi ska bara se till så att det är plockat här. Då. Vi tar fram Gudrun och går fram då. Kör lite aggressivt. Släng fram en till sån här köttbit ifall den har det här området. Det kommer en bil. Jag är redo med Bosse. Jag är redo här. Oh. Going for the mounted gun. Träffar jag inte honom? Där tog jag honom. Alltså det är så häftigt. De säger vad de gör liksom. Going for the mounted gun. Det är så, alltså det är så, såna jäkla detaljer. Jag undrar, det kommer en bil fram också. Jag taggar om. Ah, jag fick inte taggen. Jag vill se vilket håll han kör. För han kör hitåt så kan jag spränga honom. Här, kolla. Nej! Det är jag fick fel C4. Aj, jag slängde den på vägen eller något. Jag vet inte. Det där gick ju inte bra. Jag har fortfarande en kille eller två. Okej, vi gör så här. Vi går upp på taket. Här kan vi komma upp på taket, va? Så skjuter de här uppifrån. Vi ska ta den här larmklockan dock. Det kommer en kille här. Ah, han stannade bilen. Kom igen, kör fram. Kom igen. Släng fram lite senare. Kolla, någon. Gå dit. Ja, det är någon här. Kom, gå till stenen. Sprint till stenen, grabbar. Det kan det lätt vara. Och det är det. Så jäklar. Vilken explosion. Ta den här larmklockan också. Vilken explosion. Det finns ett alarm kvar. Vart är det? Och här kommer en till bil. Aj då. Det verkar som att det kommer massvis med bil här. Jag vet inte hur vi ska göra. Vi kan sätta sin mortar kan vi göra. Varför inte sådär liksom? Okej, vi har klibbig granater redo. Träffa bilen. Det gjorde jag definitivt. Slänger fram lite till, tror inte hon dog. Bilen pajade dock. Nu är de nog definitivt döda efter den här explosionen. Okej, grymt. Det är ett alarm kvar. Det är framme var det va? Ja, det är framme. Vi ska ta det här. Här, kom. Här. Släck den, sen var det. Alla alarm har stängts av, grymt. Kommer några fler bilar här? Har jag några mer? Ja, minor har jag. Här. Slänger mina här och sen efter den så slänger vi den här. Och sen så slänger vi den här. Varför använder inte mina istället för C4? Vad dum jag är. Och så slänger vi den här.
Okej, okay, då kan det inte komma in så många bilar, va? Jag slänger till något fram och till för det. Här är en till en lapp. Vad står det? KA memo, reparation av skorstenen efter Navars tabbe förra veckan då elefanten tog sig fri har vi installerat stödkamera tills vi har tid att reparera skorstenen ordentligt. Ordentligt. Om jag har översatt fel. Håll elefanten inlåst och önskar Navar lycka till med den kommande debuten i arenan. Lycka till med den kommande debuten i arenan. Att han måste dött. Han var säkert några kroppar som slängde ner i vattnet eller något sånt hemskt. Okej, stänger fram här. Det var alla våra sex bilar. Det finns ingen chans att det kommer komma så många bilar och lyckas ta sig in här. Så ska vi pajra med kameran. Kan man bara hugga ner dem då? Eller måste jag ha en elefanter? Jag antar på det senare. Vi kan testa slänga granat. Se vad som händer. Det funkar. Det funkar definitivt. Okej. Okay. Wow, läskigt. Här finns en till kabel. Elefanter är... Kom inte hit och kaxa, kompis. Tack. Felfritt. Schysst. Kan jag flå dig? Här, det kan jag. Nice! Jag har en elefant. Men varför dödar du min kompis? Du dödar Sven! Hur vågar du? Tigra heter Sven också. Det är så det är. Stackars Sven. Jag tycker synd om dig. Förlåt, Sven. Det var hemskt i förra avsnittet när vi dödade den vita Sven. Han som var så här värsta fina bengaliska tigersven. Han var en häftig Sven. Men han är död nu. Vi tog i foton i alla fall. Det är fint. En till lapp är framme. Vart är min stödkablar? 4 av 5, här är den sista, här borta. Det har inte kommit några fler bilar, jag tror att det är för att vi stängde av alla larm, eller? Jag är inte helt säker varför det inte kommit några fler. Okej, då är den sista. Wow, och så ska vi ska bara gå in här under. Okej, varför inte? Hur kommer vi in då? Hur kommer vi in i det här stället? Testa klättra upp här. Alltså, lyssna hur den låter. Kan inte komma upp här? AJ, du ska bli bra på att klättra. Här, ja. Okej, nu slutar den låta, skulle jag precis säga. Vi kanske inte ska in. Vi kanske ska gå här, då. Lägga dem här på. Eller? Alltså, ska jag förstöra skorstenen med sprängämnen jag fick? Eller ska jag typ aptera en bomb här inne på något sätt? Kan man komma in i stället? Tror inte det. Vi testar bara att skjuta bostadsskott på den, då. Har vi boss och granater? Wow! Okej, det där funkade! Wow! Hur häftigt var inte det där? Jag hade redan ser uppe från en kulle eller något. Det var coolt att bara lägga en C4. Den sprängde vi upp alla mina C4 jag hade, men... Åh, gå in i labbet. Ja, det kommer. Då måste jag höra det där från dipsa uppe överallt. Jäklar, det här måste låta en hel del. Hur kommer jag? Jag ska bara hoppa in från skorstenen. Ah! Jäklar vad tyst det är. Åh, jäklar. Cover me. Surrender and we'll kill you quickly. Det låter bra, grabbar. Ska döda er alla dock. Alltså, Gudrun är så bra. Jag älskar nya Gudrun. Alltså, grejen, hon kan skjuta så snabbt. Det är det som är så härligt. Kolla. Man kan bara så här panga dem hur rätt som helst. Så slänger fram lite granater. Bara var upp med det liksom. Okej, nu ska vi använda våra sprängämnen. Wow, kolla på allt det här. Den piper. Den är redo. Hoppas han inte bara sprängs i förtid. Åh, lite spruta. Perfekt. Tack, grabbar. Kan man öppna dörren? Det kan man. Vad grymt. Hoppas inte de killsen väntar på oss här. Det var inte. Det är en fiende framme. Släng fram lite granat som kan ta hand om honom. Lite ammo, prickskytte, diverse ammunition, lite granater. Massa granater, ännu mer ammo. Jag älskar de här uppdragen. Alltså, main mission-uppdragen är så roliga. Ja, alltså, det är det som är så perfekt. Det finns så mycket kul att göra i spelet. Sidouppdragen perfekta. Main mission-uppdragen perfekta. Vart är han? Han är där. Död. Tog två skott, men... Wow, okej. Lämna labbet. Hur gör man det här framme, eller? Men det är bara så kul spel, verkligen. Allting med det här spelet är så kul och så grymt. Sprängladdningar. Han var någonting. Anyone with a pagan min haircut, men jag hade skumt. Please stop talking. Jag vet, vi vill ta en tyst minut för att se på den här vackra explosionen som kommer ske. Jag hade jättegärna velat se explosionen från skorstenen, men...
Grundläggande kemi, uppdrag avklart. Snyggt jobbat, grabbar. Ett steg närmare till ett rådfritt kratt. The brick factory is toast. That's great news, brother. We were being poisoned. Kommer att springa så? Nej. Kira's vision for her people. We have a shot at being pure again and one with the land. The old ways are coming home thanks to you, son of Mohan. Alltså jag gillar inte riktigt det där med the old ways are coming back. Jag tycker det är bra med Sabal, men jag vill, alltså jag tycker inte att man ska bli bortgift när man är 6 år gammal och sånt. Tvångsgift liksom. Så det gillar jag inte med Sabal, det tycker jag är lite läskigt faktiskt. Jag missade det här skottet, var dåligt. Träffa honom, det gjorde jag. Kolla, han bara tappar kontrollen om bilen. Kolla, han ingen chans, så kommer fram med guden här bara. Kabam, one sniper, kolla, vänta. Kolla på det här, kolla på det här, kolla på det här. Hej, hej, hej. Watcha, watcha, watcha. Snyggt, snyggt. Armborstpil, vad läskigt. Han bara höll med bilen liksom, bara sprängs, bara tappar kontrollen. Och sen bara kommer fram och killar med kniv, bara hua, hua, hua. Och så asläskigt, stackat, lite synd av honom. Tog alla fall hans dokument eller vad vi ska ta. Karma event avklarat. Militärorder. Åh, oh, karma nivå 6 nästan. Vi är nästan på 7. Galet. Cool, det där uppdraget var ju hur kul som helst. Man sprer runt det. Jag älskade det. Det var jätteroligt verkligen. Grymt uppdrag med tegelfabriken. Nu är Sabal som leder Ilanstigen. Här framme har vi till uppdrag hos honom. Här uppe bland alla vildsvinen. Och så har vi vårt fort här mot norr som vi måste ta. Sen är det lite Jogan Reggie uppdrag vi måste ta. Hur mycket pengar har vi? 98 000 var inte jättekul. Men i alla fall, det var allt för avsnittet. Tack så hemskt för att titta på det. Glöm inte att trycka på like-knappen för att titta om det. Så syns nästa avsnitt av Far Cry 4.